witch doctor! Give us the magic word! Regeloggen då. Tillbaka typ. Men snart kommer den här uppdragist. Ja, den är ju eftermoniserad. Så... Ja, vi har varit lediga. Båda vänner. Jag är ledig imorgon också. Ni är ledig imorgon också. Men det är ju bra. Så man blir lediga på torsdag istället. Så får vi... Ja. Så ska vi lediga söndag snart. Igen. Jag har så sagt. Ja. Vi sänds mycket. Eller den kommer upp här. I lördags. Våra människor spelar landlag och spelar konstgräs. Med världens fulaste små klubbar. Konstiga regler som spelar på typ 7 man fotbollsplan. Och springer inte alls som det ser ut. Men nej, det var lite kul att se hur de tror hockey. Ja, och sen så... Jag tror att jag har sopa. Alltså, vi är inte bara servitörer på jobbet, utan vi är på nästa. Jag gör om en dubbelsäng till ett dubbelrum till ett twinbed. Sen så har vi för sopa det uppfarten varje gång. Bara för att de har ingen liksom fallställe för det, så det är det vi gör. Det finns annat att göra. Ja, vi var i Exeter igår. Lite större stad. Lite andra affärer. Köpte skort och sånt lite. Och tjejerna köpte lite mer. Men det är det. Försöker lägga upp en eller två till vloggar. Jag tror att det blir minst till det här. Ja, det är det. Så, det är bra.